Ja, Vi erbjöd facken ett längre avtal. Vi föreslog två år och vi föreslog en nivå på 1,75 Det tyckte vi var en möjlig nivå som skulle kunna leva upp till fackens önskemål men samtidigt stärka svensk konkurrenskraft. Facken ville inte vara med på det. De ville ha ett högre avtal. och Och då återstod bara ett kortare avtal. Och konfliktnivån för facken låg på 2,2 Därför blev det det avtal som det blev.